Så, begin. Höger, vänster, uppåt, neråt. Haha, titta. Så jag kan gå runt i en cirkel precis som jag vill. Men då ska du väl gå uppåt, så att säga. Miner's House och Death Mountain Path. Go away. Verkligen. Åh, oh, det är det värsta. Oh, 20 spänn! 20 spänn! Okay. En hel jävla grotta fylld med 20 kronor. Så jävla ovärt. Hallå? Är det någon hemma? Rosso heter han. Ja, då måste han ju ha en italiensk brytning. A customer! Wait, what's your rush? What's your hurry? Vet du hur en finsk eller en italienare med finskt påbrå svär? Perché le? Perché le? I was on the mountain mining ore when all of a sudden the earth started shaking. When I can't stand to see a nice kid like you not be able to throw your weight around. Here, take this. It's a hand-me-down from yours truly. Va? Får jag the Titans mitt? Jajamän. Oh my god, nej, jag fick the power glove. And if you get to smashing and just can't stop yourself, well, there's a whole bunch of them outside. Just a joke, that's all. I wouldn't really tell you to do all my work out there. Still, if you do, who am I to stop ya? You went ahead and did the job for me. I gotta thank you for all that. 50 spänn! Det tycker jag är trevligt också, att man kan slå sönder krukorna med svärdet. Men det här känner jag ju också så jävla onödigt. Ja, men då har de en grotta här. Och vad är det där inne? 5 kronor. Inte 5 rupees, utan 5 spänn. Nej, men 5 kronor. Vad ska jag med 5 kronor till? Kan man gå? Kan man gå? Ja, man ramlar inte. Oj, där står det något. Tower of Hera. Men innan jag går vidare så ska jag gå hit, tänkte jag. Ja, då är det... Ja, men då måste du gå årvägen där. Ja. Men tänk nu på att när du hoppar ner där så är det inte säkert att du kan ta dig upp där igen. Hopp! Det var nära. Sluta! Men inte en sån där och en till. Nej. Fork. Så den... Jag hatar dem också. Allt med de här. Det är så mycket grejer nu. You got that in, huh? Prova att stå där vid hammarskylten. Denna i alla fall då. Absolut. Det är klart jag ska ta den till Maj. What gives? I was playing with those birds. You don't like my feathered friends? I like birds. You need something? Let's talk. You came to such an out of the way place to chat with me? So do me a favor. Take this bottle with you. It'll do my nerves good. It'll do me nerves good. It'll do me nerves good. Do-de-de-de-de-de-de-de. You got a bottle. You got a bottle. You got a bottle. You got a bottle. Oh god. Oh. You can put all sorts of things there. I'm just a worm. Well, okay. So don't go that way. Never go that way. Hey. How embarrassing. I was bouldering along just fine when I slipped and fell. Twisted my ankle, vet du. Now I'm stuck. Sorry, friend, and after you come along all this way, well, how about doing me another favor? Here, take this garbage away. Take this garbage away. Kör åtminstone det här slottet också. Ja, men det är bra. Let's go! Nej, jag kommer inte förbi. Okej, okay, jag får gå hem igen. Nej, hammern.
upp där nu på höjden. Ja, jag vet. Men jag vill ju titta överallt här först och se. Men du har han kollat. 50 kronor. En kompass. Alltså nu känner jag att nu måste jag lägga till dig ju i streamen i alla fall. För att folk ska kunna se när du sitter där och äter nougatsås. Nu känner jag att jag vill lägga undan den här. Mm. Den här tuben med nougatsås. Jag fick den på avslutningen på, alltså på skolavslutningen. Det var två tjejer i min mentorsklass. Och utav dem fick jag typ ett paket-ish. Så här, med bara grejer som jag gillar. För de var ju inte alls conspicuous liksom. De frågade mig så här ett par veckor innan avslutningen. Och där bara, han bara, ah, vad gillar du för chips? Vad gillar du för läsk? Så här. Och så stod också och skrev upp vad jag svarade. Skitsöta. Ja, jättegulliga. Right. Ja, precis. Och det berömda. Fruktansvärt. Jag tror jag har en kista i förra slottet faktiskt. Och jag tror att det här är den här assugiga bossen som bara är helt... Ja, precis. Det är den här. Gillet! Kom igen! Yes! Den var inte alls så farlig. Det är mycket, mycket värre i Link to the Past. Men för det är väl igen... You acquired Pendant of Wisdom. You have proven yourself worthy of the Master Sword. Go now. Claim what is rightfully yours. I found a little bit of a logical fallacy here, va? Om sarahasla la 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 la. Shlala shlala shlala. Om shlala shlala. Shlala shlala. Alltså, ja, han. Om han kan telepatiskt prata till höger och vänster här, va? Varför pratade han inte telepatiskt med oss falla? Ja, nej, men det var ju någon slags bridge där. Mur. Han kan inte göra så. Och också funkar det bara med dig. För att du har alla tre pendants nu. Det är faktiskt en anledning som kan vara sann. Men det förklaras ju aldrig. Jo, jag gjorde ju det nu. Titta här. Nu har jag alla. De har ett akvarium där inne. Med fiskar i? Nej, med bajskorv i. Men ja, nu har jag streamat i 2 timmar. Så att nu kanske vi är färdiga. Tack så hemskt mycket allihopa som var här. Ja, men Frenom! Kommer han nu? Nu? Nej, vi ska sluta. All right. Gjort ett klipp. Åh, oh, vad roligt. Det var nära. Jag säger tack i alla fall så hemskt mycket till Frenom! Ja! Och så syns vi. Kanske vi syns imorgon då. Tack så hemskt mycket för att ni kikade. Ha det så gött! Så syns vi då. Bye bye! Yay.